Walter Kurtsson, välkommen ska ni vara. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, hallå, det är inget från Quicknet. Hej, Walter Kurtsson, vad kan jag hjälpa dig med? Ja, jag ringer här angående bredband och telefoni då. Okej. Okay. Jag jobbar ju med sånt lokalt i Eskilstuna, Västerås. Hörbarheten är ute efter? Vi har ju en skala, vi kör ju 1-9 hörbarheten. Okej. Det är inget svårigheter här, utan det är ju bara en enkel test som vi brukar göra. Så okej, jag provar nu då. Så hörbarhet 1-9, 9 då hör du mig riktigt bra. 1 då hör du mig riktigt bra. Jättebra också. Okej, vi provar. Ja. Hänger ni kvar? Jag är kvar. Ja, nu står jag här borta i hörnet. Hör du mig bra här? Jag hör jättebra. 9. Skulle nog säga 9. 9, okej. Här borta då. Det är nog 2. Hur hör du mig här? 3 skulle jag säga. 3, okej. Ja. Nu hör du mig fortfarande? Ja, det gör jag. Nu ska du se om du hör radion. Häng kvar. Ja. Det hörs jättebra. Och 1-9. Ja, bra. Det är bra. Då är jag tillbaka här. Okej, då ska vi bara kolla, också om du har du stereotelefon eller har du vanlig headset? Ja, jag sitter med ett headset med det är väl stereo så att säga. Jag har det två lurar då. Ja. Ja, okay. Men du då ska jag ska bara kolla om du har ljud i båda hörlurarna. Häng kvar, då går jag och kopplar till, nu har jag vänster öra inkopplat. Mm. Här borta, vänta då. Ja, nu ska min röst höras från vänster, stämmer det? Nej, jag hör den i båda lurarna faktiskt. Okej, vänta då, ska jag koppla om? Ja. Jag ska bara koppla om lite grann. Här då, nu ska du höra min röst från höger. Jag hör lika mycket på båda hållen faktiskt. Oj då. Har du iPhone eller vad har du, sitter du med? Eller har du ett fast abonnemang? Ja, jag ringer genom en sån här telefoniklient, ett program. Okej. På dator. Ja. Bra. Mm-hmm. Är det sån här quick step? Kallas för Bria heter det. Okej. För jag kör ju sånt här quick step program i min telefon. Okej. Ja. Du kan ju ställa in då känsligheten. Mm, ja, okej. Och det kan vara bra om frun till exempel ringer, hon är så överkänslig. Ja, perfekt. Ja, det är bra. Vad kan jag hjälpa dig med då? Hej. Hallå. Vad kan jag hjälpa dig med? Nej, jag tänkte bara höra lite grann hur du har det där med bredband och telefoni och sånt. Om det kan vara intressant att titta på alternativ när det gäller leverantörer och sådana tjänster. Precis. Jag står precis lite upptagen här för att vi håller på att flytta, jag och frun. Så att just nu kopplar jag ur alla program och sådär. Kan du ringa mig måndag? Då är vi inne i våra nya stora lägenhet. 74 kvadrat med 2 sovrum. Absolut. Separata sovrum. Ja, okej. Kan det vara någonting, om du kan ringa måndag, kanske tisdag efter 14? Vi ska ju städa också, va? Och då vill man ju inte kanske prata telefon och då låter man lite flåshurtig. Ja, just det. Men jag kan höra med då. Ja, det kan vi göra. Det är väl trevligt om vi kan få till det då på det sättet. Så att man inte förstör stämningen med folk som gör sitt... Ja, men jag menar, du är ju professionell och sådär, så att... Ja, du får ha en trevlig helg. Bra, tack. Puss, puss. Hej då. Puss. Hej. Hej. Thank you.